efter tidsschemat, så att det här var i alla fall avslutningen på inledningen av mitt. Vad är vårt svar då? Vad ska vi, hur ska vi kontra? De har ju varit framgångsrika. Borgarna vinner val. De framstår som ansvarsfulla. Många tycker att det är de som är bäst på sysselsättning. Det är de som är bäst på ekonomisk politik. Det är de som är bäst för att få hjulen att rulla. Ja, vad ska vi säga då? Då försöker de beskriva allting som vi säger som jaha, ni vill gå tillbaka. Ni längtar tillbaka. Och det är det sämsta en politisk rörelse kan drabbas av, att förknippas med återgång till någonting gammalt och övergivet. Ingen som vill det, därför att det är inte den image man vill ha. Och det är klart att det är viktigt för oss att visa att vi inte står för någon nostalgi. Även om det finns saker som var bättre förr, det gör det. Men poängen är den här. Det är vi som står för framtiden. Därför att det är de som egentligen är på väg att driva Sverige tillbaka till det gamla. Fråga era mor- och farföräldrar. Fråga människor som var med på 1930- och 1940-talen hur Sverige såg ut då. Det var det klassamhället som nu håller på att återupprättas. Det var då kvinnornas plats verkligen bokstavligt talat var i hemmen. Det var då som lika rättigheter närmast såg som en utopi. Det är de som driver på bakåt. Det är vi som driver på framåt. Vi står för det moderna. Vi står för det framåtsyftande. Vi står för ett samhälle där vi mycket bättre organiserar våra gemensamma förehavanden på ett rättvist och solidariskt sätt. Glöm aldrig det. Borgarna är bakåtsträvare. Vi går framåt. Då handlar det för ett ungdomsförbunds räkning om de klassiska frågorna. Det handlar om ungdomens rätt och värdighet. Och det finns nu som tidigare, även när några av oss äldre var aktiva i ungdomsbundet, samma frågor som är centrala. För det första, utbildningen. Jan Björklund, låt mig säga det så att ni förstår vad jag menar. Jan Björklund är den största bluffen i svensk politik. För han har fått många att tro att det är han som står för det kunskapsintensiva samhället. Det är han som står för en skola med allas rätt till utbildning. Många tror att det är det Jan Björklund står för. Vad Jan Björklund står för, det är faktiskt att han är den första utbildningsminister, jag skulle tro sedan 1842, som inte har haft ambitionen att nästa generation ska kunna mer än den tidigare. Han sänker kunskapskraven. Och han gör det därför att han bygger sin politiska ideologi på elittänkande. Han gör det därför att han tror att man redan tidigt i barns och ungdomars liv kan se vem som är begåvad för vad. Och så ska man sortera. Betyg så tidigt som möjligt. Slå bort de som inte har någon färdighet när det gäller teoretiska kunskaper. Och låt de som är lite snabbare få gå vidare själva. Elitklasser. Låt dem få en bra utbildning. Låt dem inte sinkas av de här dumhuvudena som inte hänger med. Det är en vidrig människosyn Jan Björklund står för. Och dessutom sa han fel. Därför att vi vet att barn utvecklas olika. Vi vet att den som likhet med mig kanske var jättebra i matte i ettan, tvåan, trean kanske är skitkass när man kommer på gymnasiet. Så var jag. Och det fanns ju de som inte alls hängde med min huvudräkning när jag var 10. Men som sprang förbi mig fullständigt när vi började prata aritmetik. Vad är det förresten? Det är kul att i alla fall presidiet förstår mig. Men de har också fel på ett annat sätt. All forskning visar att en skola som håller ihop, där eleverna fortsätter att gå tillsammans trots att de har lite olika kunskapsnivå, det är en skola som gynnar inte bara de elever som ligger lite efter. Det är en skola som också gynnar de som ligger lite före. För då får de nämligen möjlighet att använda sina kunskap, inte bara för att berika sig själva, utan också för att lära ut. Och är det någonting man lär sig av, så är det att lära ut. Så att Björklunds hela idé bygger på felaktig analys och felaktig teori. Och nu har den lett till mycket allvarliga
politiska beslut. Till exempel att de yrkesinriktade programmen i gymnasiet inte längre ska syfta till att ge högskolebehörighet. Man sänker de teoretiska kunskapskraven och så påstår Jan Björklund att han gör det av omsorg om de yrkesinriktade eleverna. Men den som går ett yrkesinriktat program behöver teoretisk kunskap av tre skäl. Det första är: arbetsmarknaden ser inte ut som förr. Det finns nästan inga jobb där man inte behöver mycket kunskap idag. Som exempel, Grums pappersbruk i Värmland som jag var och besökte för ett antal år sedan ser inte alls ut som fabriker såg ut på filmerna från 40-talet som jag hade bildat min syn på fabriker från. Det var inte tungt, det var inte bullrigt, det var inte skitigt och det var inte massa folk. Utan det var snyggt, rent, tyst. Och när jag kom in där så trodde jag, wow, vilken tur, jag har kommit när de är i strejk. Men det var de inte alls. De satt i kontrollrummet. Och när jag frågade företagsledningen, vilka utbildningskrav har ni på folk som, på industriarbetare som ska jobba här på pappersbruket, så sa de, alltid 3-årig gymnasial teoretisk utbildning, men oftast någon form av universitets- eller högskoleutbildning, framförallt i data, matematik och engelska. Och då sa jag, du missförstod mig, jag pratade om industriarbetarna, det gör jag med. Kunskapen kommer att växa om att kunskapen är nödvändig på alla jobb. Då kan man inte sänka kraven, det är fel väg. Det andra sättet som det är fel, det är att skolans uppgift är inte enbart att utbilda arbetskraft. Det är en uppgift. Men skolans uppgift är också att förbereda eleverna för det viktigaste som finns, nämligen att vara samhällsmedborgare som är med och styr. Alla ska fatta det viktigaste beslut som finns, nämligen beslutet om vem som ska styra landet. Och det är klart att man behöver inte vara överdrivet konspiratorisk för att få för sig att borgerligheten vill att många ska hållas ner i okunskap så att de fortsätter att rösta på Jan Björklund. Och det viktigaste det är att det finns inget område som är så viktigt som utbildningspolitiken när det gäller att bryta klassmönster. När det gäller att se till att människor får möjligheter att vidareutveckla sina förmågor, verkligen får frihet, verkligen har många dörrar öppna som gör att man kan fatta sina val själv. Och därför så är Björklunds skola en riktigt under av vidrig människosyn. Och vi ska bekämpa den och vi ska se till att utbildningspolitiken tar en helt annan kurs. Det andra området, det är ju självklart arbete. Och jag har varit inne på hur arbetsmarknaden måste förändras, men i grunden så handlar det självklart också om fler jobb. Arbete åt alla måste vara grunden för varje ekonomisk politik värd namnet. Det säger ju den här regeringen också. Det sägs ju väldigt mycket. Arbetslinje kallar Reinfeldt sin ekonomiska politik. Massarbetslöshet kallar vi den. Sverige har anpassats till en hög arbetslöshet. Ni som inte var med på 80-talet, ni skulle bli förvånade, för jag är förvånad, över hur snabbt den här anpassningen har gått. Då var arbetslösheten 2%. Gick den upp till 3% så blev det bra, man skrev rubriker i tidningarna. Nu har vi en arbetslöshet som i en högkonjunktur kanske kommer att sjunka från 8 till 6. Och svenska folket ska sitta där och vara nöjda och glada för att något fler anställs än under den värsta finansiella krisen på 10-tals år. Regeringen har misslyckats, inte bara med arbetsmarknaden utan också med att skapa jobb. Och vi säger, det är dags att bygga nu. Det är dags att bygga Sverige starkt genom att bygga ut energiteknik som minskar vårt beroende av mindre klimatsmarta lösningar. Genom att bygga fler järnvägar som ser till att vi kan transportera på ett miljövänligt och säkert sätt. Genom att se till att bygga välfärden stark så att människor känner sig trygga med att utbildning, vård och omsorg alltid kommer att finnas på plats när man behöver det. Det är dags att skapa jobb nu. Vi står för arbete åt alla. De står för massarbetslöshet. Och det är dags att bygga bostäder. Och det är den tredje av ungdomens rättigheter som aldrig får glömmas bort. Och det är svårt att glömma bort den i ett läge när nästan alla som bor i kommuner av någon storlek har problem med att kunna flytta hemifrån snabbt.
För så ser det ut i de allra flesta större kommuner i landet. Och bostadsbristen, den leder till mängder av andra problem. Den leder till minskad rörlighet, vilket gör att samhället fungerar sämre. Om det finns jobb på ett ställe, men inte på ett annat, så går det ändå inte att flytta dit därför att det finns ingenstans att bo. Och det som byggs, det är inte särskilt ofta hyresrätter som kan fördelas efter behov och kötid, utan det är bostadsrätter och villor. Och det är klart att bostadsbrist är inte ett begrepp som är absolut. Det gäller ju inte alla, det gäller ju vissa. Det räcker med ifall ni slår upp Dagens Nyheter en lördag i Stockholm och sen så kan ni bläddra fram till bostadssidan. De har ett särskilt magasin på lördagen med bara bostadsannonser. Så kan ni inse att det är ingen bostadsbrist. Det finns en bostad att få tag i imorgon om man bara har tillräckligt med pengar. Problemet är att bostäderna som finns inte fördelas rättvist och att det inte byggs tillräckligt. Och naturligtvis så påverkar det också arbetslösheten om vi sätter igång byggandet, massivt byggande av hyresrätter med billiga hyror som vanligt folk kan efterfråga. Men det bästa med det är att vi ser bostaden inte som en vara utan som en rättighet. Alla ska ha rätten till en bostad i vårt samhälle. Nu inser jag att jag måste sluta, va? Så jag skulle ju, jag ville prata länge mer om rasism. Nej. Men jag kan väl säga det att det som har hänt i Sverige under och efter valet har bevisat, tycker jag, att vi har den rätta analysen av hur rasismen ska bekämpas. Det handlar inte om att ta eller inte ta debatten. Vi tar debatten med rasister där de finns och vi finns företrädda samtidigt. Det har aldrig varit något snack om något annat. Men vi bjuder inte in dem till nya arenor som de inte har tillträde till. Därför att vi vill aldrig legitimera dem. Men det är inte det som är det viktiga. Det viktiga är att rasismen ökar i tider och samhällen som präglas av sociala orättvisor. Och när de sociala orättvisorna ökar, då ökar rasismen. Och därför så är det allra viktigaste vi kan göra mot rasismen, förutom att självklart stå upp mot alla invandrarfientliga, främlingsfientliga förslag som läggs, oavsett var de kommer ifrån, oavsett hur de ser ut. Det allra viktigaste vi kan göra är att kämpa för social rättvisa. Så vill jag prata länge med er om klimatpolitiken och om kärnkraften. Men det kan jag inte heller göra, men låt mig bara säga det att det som har hänt i Japan efter jordbävningen och katastrofen i Fukushima, det visar inte på något isolerat exempel på kärnkraftens opolitlighet och osäkerhet. Det visar tvärtom hur kärnkraften aldrig långsiktigt kan vara en säker energikälla. Men det är inte det enda problemet att en skada på ett kärnkraftverk får så vittgående konsekvenser. Det är inte det enda problemet. Det är ett ännu större problem. Att det också är en ändlig energiresurs som kräver att vi tar fram uran ur jorden som i sin tur leder till att vi påverkar jordskorpan på ett sätt som aldrig kan återställas. Och det värsta, vi producerar ett radioaktivt avfall som behåller sin radioaktivitet i 1000 år. Och jag undrar, är Jan Björklund eller Maud Olofsson beredda att ta ansvar om 1000 år? Jag skulle inte tro det. Jag vill prata länge mer om internationalismens vikt för en rörelse som våran. Därför att själva livsnerven i vår politiska kamp är just att den inte är nationell, att den inte är begränsad av nationella gränser eller av kortsiktiga geografiska intressen. Utan vår kamp är med rätta global och internationell. Men låt mig då bara säga att allt stöd till Ship to Gaza, allt stöd... som arbetar mot ockupation och förtryck i namn av demokrati, i namn av framstegsvänliga krafter. Just nu så pågår en diskussion i FN där många länder, kanske uppåt 100-talet länder, kommer att kräva en resolution där FN tar ställning för att erkänna Palestina som självständig stat. Den svenska regeringen vacklar. Man gör det med argumentet att Sverige erkänner aldrig stater vars regimer inte har kontroll över sitt eget territorium. Därmed så har man gett ockupationsmakten veto mot varje självständighetsförklaring från palestiniernas sida. Och vi säger, lägg av. Det är dags att erkänna Palestina som en självständig stat.
Så, om ni inte visste det, vi är förbaskat stolta över er. Ni är det bästa ungdomsförbundet, men det vet ni redan. Men ni är dessutom ett ungdomsförbund som faktiskt griper in och försöker påverka verkligheten för andra ungdomar. Och ni gör det utifrån ett klass- och könsperspektiv som nästan alltid är självklart. Jag tycker att det jag har sett av Ung Vänster under mina år som ordförande, det har varit en rörelse som självklart som alla har haft problem ibland och varit starkare ibland, lite svagare ibland, men som aldrig har tappat kompassen. Gör det. Den här kompassen är så viktig att vi vet att socialismen är ingenting som man pratar om bara utopiskt, utan det är någonting vi gör här och nu genom att faktiskt agera för ett samhälle som vi vill ha. Vi skapar det samhället just nu, just här. Och hur vi agerar just nu, det påverkar hur det samhälle som vi så småningom är med och skapar kommer att se ut. Och därför så är jag ganska säker på att vi kommer att göra det jobbet tillsammans. Därför att vi har samma målsättning, vi har samma visioner. Ibland tycker vi lite olika, och det gör vi också inom både Ung Vänster och Vänsterpartiet, och så ska det vara. Men i grunden så har vi någonting väldigt viktigt gemensamt, nämligen kampen för socialismen. Så att Ida, du ska ju inte avtackas nu, men jag måste få säga någonting personligt till dig, för du har varit ordförande nästan hela min ordförandeperiod. Jag blev vald 2004, Ida blev vald 2005. Så att vi har ju jobbat som ordförande i varsin del av rörelsen under ganska lång tid. Och jag måste få säga det här, även om du inte ska ta det som officiell avtackning, för den sker som sagt senare. Det har varit otroligt kul och inspirerande att jobba med dig. Du har gett uttryck för ett ungdomsförbund som hela tiden har vågat tänka nytt och samtidigt alltid har vetat vad ni gör hemma. Det är en styrka. Och det där ska ni tänka på. Det är så vi måste gå framåt. Alltid veta vad vi gör hemma, men aldrig rädas att tänka nytt. Därför att det är så som vi kommer att kunna förändra samhället i en riktning som gör att många fler kommer att ansluta sig till vår rörelse. Tack, Ida. Vänsterpartiets partistyrelse i sin vishet bestämt att överraska er med en present. Och om någon av er har varit på någon kongress tidigare, så kanske det inte blir så stor överraskning, för det är en syning i helg för er förbundsstyrelse som vi i Vänsterpartiet betalar. Och det vet ni, jag hoppas jag, att Syninge kursgård i Norrtälje utanför Stockholm, det är en av de finaste saker vi äger tillsammans. Och de av er som får glädjen att bli invalda i denna förbundsstyrelse kommer också att kunna njuta av fantastiska roslagen vid tillfället som ni bestämmer. Tack för att jag fick komma hit. Kämpa på, och så ses vi på barrikaderna.